Jag heter Ebba. Jag är snart 14 år gammal. Det bästa som finns är att sjunga och dansa. Jag sjunger varje dag. Mina favoritartister är Rihanna, Eminem och Elton John. Jag älskar att sjunga och spela instrument med mina kompisar. Mina kompisar betyder jättemycket för mig. De är en stor del av mitt liv. De finns alltid där för mig när jag behöver dem. Jag har alltid kul med mina kompisar. Den bästa kompisen som jag har haft så länge jag kan minnas är Sabina Andersson. Vi är verkligen alltid tillsammans.